Jag tyckte att det passade ganska bra att knycka en liten textrad så här när vi ska köra igång. Och för er som har svårt att kanske se var du står där, så står det att börja om från början, börja om på nytt. Varför ska man sörja tider som har flytt? Det var en låt från Svänging vars redan 65. Och jag har ingen som vill säga. Ja, bra. Och det är det här jag vill ta lite snack om också. Det här att kan man börja om? Ja, men en sak som krävs om man ska börja om, det är att det går liksom inte att sitta och sörja det som har varit eller titta bakåt i tiden. För ska du börja om, ska du göra nytt, då är det framåt. Ja. Så, bra. Och så att det här är alltså någonting som är, alltså det är lätt hänt Sverige. Det är lätt hänt att alla börjar titta för mycket bakåt, börja på liksom jämför sig med, hade jag varit 20 år yngre, ja men då hade jag gjort det här och då hade jag gjort si eller så eller dittan och duttan och så vidare. Ja, nu är det för sent. Och då är det där. Du tittar tillbaka för mycket. Men liksom, jag kan ju bara utgå ifrån mig själv. Det här med att börja om och börja nytt. Och jag tänker ta lite också utifrån mig själv och hur jag resonerar. Och vad du kan tänka på för att komma igång med någonting nytt. Och sen då som vanligt får ni skjuta in eller ge hands up eller säga något i micken eller vad ni vill göra då, beroende på plus minus upp ner. Och så får ni naturligtvis hjälpa mig att hålla koll på i chatten också då, om jag missar av att titta ibland. Kan hända. Då så. Nåväl. Om vi ska börja om då. Om vi ska göra någonting nytt, om vi ska starta någonting annat, vad är det som behövs? Jo, jag brukar säga det här för det första, och det är som jag brukar prata om ganska ofta. Det är ju det här med att kliva ur boxen. Den här. Där jag har suttit och vara här inne och haft invanda tankar, invanda rutiner, invanda mönster. Tjofa drittan. Det är dags att kliva ut. Dags att göra nytt. Dags att tänka nytt. Dags att börja på nytt. Och det kan ju naturligtvis vara lättare sagt än gjort. Att det är, liksom, det är få människor som vaknar på morgonen och helt plötsligt har en helt ny inställning. Och de har sett ljuset under natten och nu är det nytt allting. Utan ofta blir det här en process. Över att börja på fundera på det här. Ja, men göra någonting annorlunda, göra någonting nytt, göra någonting så vidare. Och det är naturligtvis så här att jag kan skriva att kliva ur boxen som har det här. För kliva ur boxen är väl egentligen bara att försöka få den här insikten över att ja, men jag behöver göra någonting nytt. Jag behöver någonting behöver jag göra för att jag ska gå vidare eller utveckla mig eller få jobbet eller whatever. Någonting som vi också ska ta upp när det gäller att börja på nytt. Det var lite grann det vi pratade om innan. Det vill säga förmiddags. Det här med att se saker och ting positivt. För är det någonting som är väldigt lätt att göra. Det är ett mardrömsscenario, ett skräckscenario. Det är vi svenskar jättebra på, eller hur? Ja. Ja. Jag skriver upp det här, eget skräckscenario.
För det är ju så här att det skulle vi få höra. Ja, men om jag ska... Ska vi säga något där? Nej. Om det är någonting som kan tas upp där. Att ja men undrar vad jag ska... Vad säger som att studera? Vad säger som att gå en kurs? Ja, men du vet, gå en kurs. Nej, men hur var ligan? Då står jag där och så blir det bara jag som är liksom över 30 år med alla andra yngre som står där. Och de är liksom inte hungriga och de är på. De lär sig snabbt och jag sitter där och fattar ingenting. Och så kommer jag bara efter på det där och så har de roligt åt mig sen för att jag inte fattar. Vi är duktiga på det här liksom. Skräckscenariet. Det här som alltså, skiten som kommer att hända, det här illa som kommer att bli. Eller som de också kallar det för måla fan på väggen. Och då är det ju här att men varför då? Vad tjänar vi på att lägga upp något skräckscenario? Varför gör vi det? Är det för att vi vet om oss själva att vi är tröga då eller så här och vi har inte utvecklats någonting på 20 år här utan vi är exakt samma människa och vi har inte hänt någonting och bla bla bla. Eller kan det vara så att vi lägger upp någon typ av drömbild framför oss som gör att det är dit jag ska komma, då har jag lyckats. Men eftersom jag inte vet om jag klarar det så låter jag bli. För ett skräckscenario skapar ju definitivt ingen lust eller motivation att göra något. Eller hur? Jag har inte rakat ut från någon hittills i alla fall som säger att det kommer åt helvete, det gör det i alla fall. Nej, utan oftast blir det så att men du vet att. Så, jag ska ta det. Lägg upp alltså det här med positiv bild. Ja. Jag brukar lägga upp det så på två att man kan titta på vad är det bästa som kan hända? Om jag nu gör det här, om jag nu ska prova det här nya sakerna, om jag nu ska börja studera eller byta bransch eller vad jag nu vill göra för nytt. Vad är det då det bästa som kan hända? Kontra, vad är det värsta som kan hända? Och tänk på det här nu. Nu ska vi se om jag får till det. Det står i alla fall under, vad är det värsta som kan hända? Fast vi ställer de frågorna. Och utifrån mig själv. Jag brukar säga att det finns en fördel i alla fall att det här att om man ska se på det här med fördelarna att bli arbetssökande eller arbetsledig eller vad jag säger. Det är i alla fall att det finns möjlighet, reflektion, tid, prova någonting nytt. Och du har inte så mycket att förlora för du kan inte bli mer arbetslös, va? Utan det finns en tid för att börja göra någonting nytt, göra någonting annat. För det blir den här, vad ska man säga, fasen i livet. Där det inte är uppbunden med jobb eller studier där allting är liksom klockat och du ska följa ett schema eller du ska följa en arbetstid eller någonting. Utan möjligheten plötsligt växer upp. Och vad jag menar med det här utifrån mig själv, vad är det bästa och det värsta som kan hända? Det är att inte ta med och blanda in andra människor i det där. För eftersom inte ni vet hur människor, andra människor kommer att uppleva eller reagera eller göra, så finns det ingen mening med att blanda in dem. Det som inte går att påverka ska inte tas med. Nu ska vi in och kolla. Vad skriver Söster? Skräckscenario för vissa personer kommer dåliga självkänsla. Ja, Ivans. Är det en spegel av rädsla? Ja. Oftast är det en rädsla för misslyckande. Så har jag skrivit det. Ta bort rädslan för misslyckande. För rädslan för att misslyckas
är ju naturligtvis en skam. Misslyckande är en skam. Hej Stefan, Nina här. Tjenare, välkommen. Tack så mycket. I alla fall. Så, ta bort den här rädslan och gå utifrån dig själv. För vi har en tendens i att vi ska helt plötsligt, ibland ska vi exkludera folk. Ja, men jag klarar mig själv. Och ibland när vi ska göra saker, då helt plötsligt ska vi inkludera allihopa. Som eventuellt kanske tar illa upp, inte håller med, bla, tjup, tjup, tjup. Skippa den. Finns ingen anledning. Du ska inte ta ansvar för andras tankar och handlingar. Du ska inte skylla på andra, vad de gör, har för tankar och handlingar. Eller du kan inte skylla på dina tankar och handlingar på andra mina. Så att jag menar, varför ta bort det här överhuvudtaget? Jag gör sådär. Se positivt. En annan sak. Och det har jag pratat om förut. Ta beslut. Nej, nu gör vi. Nu känns vi. Nu testar vi på det här. Eller? Det är så kanske tror jag det här är fel ordning. Beslut krävs. Testa att göra. Alternativet är att inte ta något beslut och då hamnar i status quo. Det händer ingenting. Troligtvis är det någon annan tar beslutet åt er och så kanske det ändå inte blir som ni har tänkt. Det vet jag inte heller om det är bättre. Så. Ta ett beslut. Jag kan också lägga till det här, jag kan lägga in den här frågan då. Vad är alternativet? Återigen, men om jag skulle kunna testa och studera den där kursen, för jag tror det kommer att öka mina chanser på arbetsmarknaden om jag läser det här. Ja, men om jag inte klarar det här nu då, tänk om jag tar den där kursen och jag inte lyckas, då har jag liksom tagit CSN eller jag har gjort någonting. Och så blir det ingenting och hur ska det här gå? Nej, men jag är ändå för gammal, jag förstår ändå inte det här och det går inte att börja om. Nej, men vad är då alternativet? Är alternativet då det är att om jag är kvar i den här boxen eller jag har kvar i samma tänk eller någonting, kommer jag sitta här då? Så sen om ett tag senare titta och älta, ja men varför gjorde jag inte det där när jag hade chansen tidigare? Och varför? Alltså, vad har jag för alternativ annars? Vi kan även titta på en sak sen, vad jag kom på lite senare, man ska ta i annat, det är hur man hittar motivation. Och det är också en liten grej som kan vara det svåra. Och nu snackar vi inte bara det här med att börja om, det kan allt ifrån att börja om på en ny bransch till att börja om igen och börja på träna eller vad det nu kan vara. Då behövs det motivation och känna att ja men okej, nu kör vi. Men då är det den lilla detaljen också. Hur får vi den då? Det är en liten en formel som jag tänker visa för er här. En motivationsformel. Då får ni se vad ni kör. Och den ser ut så här. Jag skriver förväntan. Och så gånger. Prestation. Gånger belöning. Så får vi se om du köper den här. Det jag menar på är att du tar förväntan, din förväntan på att du kommer att klara det. Gånger prestationen, det vill säga hur mycket har jag den tiden, har jag den orken, har jag den förmågan, eller har jag den, vad ska man säga,
ja, men mest tid då. Och möjligt, alltså det här att kunna lägga ner det här. Alltså, jag kommer bara att lägga ner den här tiden och den här energin, menar jag, på det här. Och den sista det är det här, okej, om jag nu förväntar mig att klara det här, jag lägger ner energin, kommer belöningen att bli tillräcklig? Och i och med att jag har ett gångertecken på de här, så betyder det att om någon av de här är noll, så blir motivationen noll. Noll gånger någonting är alltid noll. Men är något av de här plus? Det vill säga att jag har en förväntan över att det här kommer att klara. Jag är beredd att lägga energin på det här. Och jag kommer att vara nöjd med belöningen som blir efter det gjort. Då skapar jag en motivation att göra det. Och när jag har skapat den där motivationen då, som gör att jag till slut kan då få till det här, vad ska vi kalla det för, resultatet. Eller vad vi utfall, eller vad vi nu ska kalla det till. Va? Alltså vi har på något sätt gjort någonting. Vad har gjort den handlingen? Det som sedan kan läggas till i det här. Det är hur bra förmåga jag har. Och möjlighet. Och vad jag gör här är att jag sätter plus här. För att om du har förmågan och möjligheten att göra saker och ting, så adderar det till resultatet. Men det är inte helt överhängt. För du kan ha motivationen, vi tar återigen mina kakor. Du kan ha motivationen att nu ska jag baka kakan. Och under tiden du tragglar, så lär du dig, alltså du ökar din förmåga att baka, för du provar flera gånger. Och det lägger också undan tiden på ett annat sätt och möjligheten då, till exempel, eller att du får tag på en bättre ugn eller vad det är. Du ökar upp möjligheterna för dig att få ett bättre resultat eller bättre utfall. Men det som är viktigt, eller det som är det viktiga här, det är att få till de här tre. Förväntan, prestation, belöning. Är någon av dem noll, då blir det inget. Och hur lätt är det att få upp en förväntan om man lägger upp ett skräckscenario? Du lägger upp en förväntan i att ja, det kommer att gå åt handers. Eller du kanske lägger upp belöningen så här att ja, men om jag gör det här, då ska min belöning vara att den blir top notch. Alltså, det ska vara 100% perfekta. Kakorna ska vara perfekta om vi tar dem igen. Och då finns det en risk där att ja, men om belöningen måste vara 100%, det tror inte jag att jag lyckas med. Så då blir den också noll och så blir det ingenting. Så vad som blir, eller vad som kan bli fel ibland, det är att det måste finnas realistiskt i det där också. Jag är inne och tittar på chatten lite grann här. Barbro skriver, jag tänker att ta ett steg i taget genom att sätta upp överkommande kortsiktiga mål. Sedan kan jag fira varje litet nytt steg. Ta mig närmare en mål. Jajamans. Det är en bra idé. Ta ett steg i taget. För det är så här. Stefan, ja. Stefan, jag tänker ju nu liksom, jag har ju precis nästan blivit timanställd på fritids och jag trivs ju jättebra där på fritids. Ja. Och nu fick jag ju tyvärr min skada. Det är ungefär som att jag bara ska lägga mig ner och bara, ja, jag skiter i det här. Nej, jag har hittat min motivation för att jag vet min belöning. Snart kommer jag tillbaka till jobbet och får träffa alla igen. Yes. Precis. Bra. Så det är liksom bra med motivation. Ja. Och återigen, och det som är skillnaden där också, som är skillnaden, det som du gör bra där då, syster, är att du går in och tittar då på att det är själv. Du blandar inte in liksom att andra kommer att bli titta snett eller utesluta, alltså utifrån dig själv. Det här blir bra. Ja, absolut. Jag har ju märkt nu, på en vecka så kan jag gå utan krycka inomhus. Ja. För att jag måste motivera mig att träna knät hela tiden.
varje dag. Yes. Och sen vet jag att ja, snart så kommer jag träffa de barnen igen på fritids. Ja. Yes. Och det är min belöning. Bra. Mycket bra. Jag skriver här egen realistisk. Skriver jag. Och varför skriver jag realistisk då? Ja, men vad, hur ska jag, kan jag säga det? Den gör jag inte, utan ni måste sätta upp en egen realistisk förväntan, prestation och belöning. Och lite grann in det där som då Barbro nämnde på det här, att ta ett steg i taget. För om vi tittar på det här med just mycket runt här kring motivation och belöning och det här, nu ska vi ta lite annat här. Det som brukar oftast bli så här, nu ska jag rita här, vackert här kommer in, eller typ. Ser man lyckas först innan säger någonting. Det här. Nu ska jag titta med vackra sol här. Titta vackert. Den här solen ska föreställa drömbilden, drömscenariot, det lyckade resultatet. Eller hur? Och det är det här också att vi har ju en tendens, vi svenskar, vi tror att allt går åt helvete. Ungefär, ursäkta språket. Men när vi sen ska ta till oss och göra oss någonting eller att vi ska hitta på något nytt eller vad det är, då tror vi att det ska vara priset. Åh, hej och hopp, tjofa drittan, så är allting klart. Nu ska jag börja röra på mig, jag ska börja jogga, ska få igång min kondition. Ja, och så har jag en förväntan att om jag kliver ut genom dörren imorgon så ska jag orka springa 5 kilometer. Lägga mig ner med ett leende på läpparna. Kliva upp sen 2 dagar senare och så springer 8 kilometer. Lägga mig ett leende på läpparna. Ja, men nu ungefär va? Istället för att man kliver upp, börjar jogga och märker efter 500 meter. Herregud vad det blir jobbigt. Det fungerar inte så att tjofa drittan så sen är det inte perfekt va? Men vi liksom har den liksom föreställningen för att så här ska det bli. För det är här det förväntade resultatet. Belöningen som kommer att bli. Det är det här det bästa scenariot och så vidare. Men är det realistiskt? Jag menar, om inte jag har rört mig sprungit på 10 år här, tror jag verkligen då att jag ska kunna pangtjofa så ska jag gå bra. Och alla vi vet ju hur det ser ut i verkligheten. Va? Att om vi ska försöka komma till den där solen så blir det liksom lite så här. Nu kanske. Det går upp och det går ner och det går fram och det går tillbaka. Men det behöver ju också vara både klara med. Sedan hur mycket upp och ner och hur många steg det är. Nej, det är lite olika från steg till steg, men så är det ju. Det är ju... Ja, är det någon av er som kommer på det att vi direkt kommer till lyckan och kanonresultatet? Säg till liksom. Den historien också ska vara roligt att höra. Men det är ju sällan så. Och det där finns ju många olika där på hur, när du kommer fram och hur du kommer fram och så vidare. Och så vidare. Nej. Och själv har jag fått börja om också när man har på varit ute och in i arbetslöshet fram och tillbaka under de här åren. När man har varit på ett jobb och så slutat och får börja på ett nytt jobb och så slutat och så arbetslös. Jag vet, in och ut. Men återigen, vad är liksom alternativet? Man lägger sig ner liksom strunta i allting eller vad då? Jag nämnde ju det där att jag var 33 år när jag tog mitt första egna beslut. Gällande arbete. Ganska tragiskt egentligen. Tänk efter. 33. Och för fram till dess var det andra som hade pekat till mig. Så, ja men där söker jag mig upp. Gå dit. Okej. Okay. Ja det tog slut. Ja men du där då. Där. Pröva där istället. Okej. Okay. Det var ju väldigt behändigt. Jag behövde inte tänka. Va? Jag bara... Och när jag sedan satte mig ner och lade ner det firman jag jobbade på. Och jag var tvungen att börja på fundera på det. Ja, men vad vill jag nu? Vad ska jag göra? Vad vill jag hålla på med? Liksom? Och upptäckte då när jag höll på
söka runt och fundera på det där, att det fanns en intressant utbildning i Östersund som jag ville gå, inriktning ledarskap. Och direkt kommer det här upp då, va? Ja men ska jag studera då? Jaha, men kommer jag klara det? Ja, jag menar, det gick ju inte bra sist att studera, alltså. Det gick ju inte bra. Och är det värt det? Jag menar, jag är ändå över 30 år, liksom, ska man verkligen studera då? Och då resonerar jag lite grann, liksom riktigt grann upp, som jag vet, tog upp här uppe då. Alltså, men vad är alternativet då? Jag har ingenting liksom riktigt att luta mig tillbaks på. Utan alternativet är det där att jag får försöka hitta något annat då, typ okvalificerat eller något lätt, någonting sånt då. Och försöka hitta någonting sånt. Alternativt fortsätta gå där i arbetslöshet då, liksom. Men, nej, det vill jag inte. Nej. Och sedan tänkte jag efter sen också, ja men vänta nu, jag är 33 år, herregud, jag är 30 år kvar i arbetslivet liksom. Vad är jag rädd för egentligen liksom? På det viset. Så jag skapade mig liksom motivationen på det där, ja men jag kör det här. Det lustiga, eller tragiska, är att jag fick inte så mycket pep-talk runt omkring mig här, utan det var fler som ifrågasatte varför jag skulle plugga än uppmuntrade mig. Det här med lite med feedbacken när vi var inne på. Och det var ju inte något som liksom skapade något positivt. Det var ju mer, jaha, men ska du plugga? Vet hur det gick sist när du försökte studera? Du vet ju hur bra det gick. Men så här liksom. Okej, tack för det. Så, nu är det en bit ner här. Jag vill också lägga till det här med vad som behövs förutom beslut och motivation. Jag skriver rätt omgivning. Eller, så här. Vad ska man säga det här då? Uppmuntrande personer, kan jag skriva så? Alltså någon som kommer, som ger en den här positiva feedbacken eller den positiva signalen. Men prova, det blir skitbra, det är en bra idé, det blir jättebra. Jag vet inte hur alltså, för det är ganska lustigt det här när jag har träffat dem i min egen ålder. 50 plus. Som säger att är jag för gammal, är det inte lön, är det för sent, är det ingen idé? Och jag liksom, nej men vad är det som inte är någon idé? Vad är det som inte är någon idé? Ja men det är för gammal, du får lära mig nytt, det går inte. Nej okej, okay. Så du ska liksom resten av livet bara gå i gamla fotspår, inte lära dig någonting nytt, inte göra någonting nytt. Du ska sitta här och vara nöjd med det du har idag då. Men du trivs med ditt liv idag, så du är lycklig och nöjd med det här. Att, ja, nej, liksom, jag skulle ju vilja. Ja, men då så. Vad är det bästa som kan hända? Men jag kan få någonting nytt då. Och det är oavsett om man varit hemma länge eller man har jobbat med samma jobb i 30 år. Liksom. Men något nytt, ja, men testa då. Men, vadå? Ska vi se hur ser det här ut? Jag ska skriva lite annorlunda här. Ja, vi tar här. Det finns de här grejerna som också att han skriver om här. En vilja. Det finns en vilja att göra något. Och då kommer vi in med det här med att göra en förändring, skriver vi så. För det är lite grann det som blir, va? Det är ingen av oss som gruvar sig för att göra det vi alltid har gjort. Det är sällan. Utan vi det är en förändring. Någonting nytt som vi ska göra. Som behöver finnas då. Det är liksom prio ett, va? Nästa rad vi var inne på, det är den här, som vi sa, det är den här tilltron.
Det beror på att klara det. Eller att klara av det. Jag vill också säga det här. Prova. För det är så här. Ibland går det inte på en gång. Du behöver baka de här kakorna 3-4 gånger innan du sätter dem. Och gör det här också då, det här med tilltron att vad ska jag säga, inte sätta för höga förväntningar, utan sätta en förhoppning att det kommer att gå. Det tredje vi kan titta på, det är att vara redo för att göra det här. Är jag redo för det här nu? Kan jag ta tag i det här nu? Ja, nej, barnen är fortfarande små och de tar mycket tid och så vidare. Men så det känns inte att det är rätt tillfälle just nu. Jag tar tag i det så här. Men nästa år då börjar de på skolan yngst. Så då har jag. Då kör jag. Då kan jag ta tag i det. Och det är också en sån här grej. Men det hinner inte. Titta om man ska göra någonting med det här. Det är bra om man har ett bollplank som sin sak utanför lådan. Det är som du säger, folk är rädd för det nya. Ja, det är lite grann så. Du är rädd för det nya, rädd för det ting. Det är mycket vänner som sitter kvar här. Det är lugnt och lugnt. Det är lugnt och skönt och jag kan lukta på blommorna. Liksom. Ja. Så Staffan säger också att fysisk träning och socialt umgänge som taxus i ögonen är bra sätt för att skapa endorfiner och skapa motivation. Ja. Lite grann där med umgänge och så har umgänget då. Och återigen det där med det här med som och även då både SUS och vad var vi inne på, det här med ett steg i taget. Då. Alltså, först och främst skapa sig någonting framåt tid skulle jag vilja. Nu ska jag ta den på. När du har det här att du lägger upp först en bild på målet. Vi lägger upp ett mål. Sedan kollar du alltså nuläget. Kolla nuläget då. Och har jag resurserna? Skriver så här, handlingsplan. Ja. Och sedan har vi resurser. Alltså det vill säga, har jag det som jag behövs för att komma dit? Varför jag sätter upp det här? Det är därför att det är för många. Och nu snackar jag inte bara om för er som lyssnar här eller andra vanligt så här, utan det här är något som många företag också gör fel på. Det vill säga att istället för att koncentrera sig på att komma hit så tittar man här. Det skulle vara bra om, men det är inte läge just nu, eller det blir för dyrt, eller det blir bla bla bla. Och så händer inget mer. Det dör där liksom. Istället för att man först och främst kollar, okej, vart vill jag? Jag vill hit. All right, jag har ett nuläge. Här är jag. Vad är det jag behöver göra då för att komma dit? Jo, jag behöver det här och det här. Okej, har jag allt? Nej, men då får jag väl fixa det. Eller jag får skjuta upp den i banan eller någonting sånt. Och det viktiga här, det är liksom att ha ett mål framför sig. Någonting att det är dit jag vill komma. För annars om vi inte har det, då kommer du inte hit. I solen.
då stannar du här. Det blev inte, jag har inte möjligheten eller jag har inte orken eller jag har inte pengarna eller vad det är. Alltså det är lätt att fastna där, så händer inget. Och återigen, det som jag nämnde på, jag tror det var på Ninas seminarium som jag sa där, liksom, i natt smidde jag 1000 planer och i morse gjorde jag precis som vanligt. Varför då? Är det för att det känns jobbigt att göra någonting nytt och börja om på någonting? Är det som sitter i? Tänk om vi skulle liksom... Det är ju ett lärande hela livet. Alltså det blir saker som händer, det läggs, blir fel och så börjar man från början och så får man prova igen. Och så, men så är ju livet. Liksom, det fungerar ju inte som de försöker lägga upp det. Det fungerar ju inte som en film att typ pang så allting fixar sig liksom. Eller jag har någon sån här drömbild över det här. Ja, men, liksom, ja, det är runt att nämna. Det är också den här biten som en del av oss också tror. Att, nej, men det känns ju jobbigt att ta sig där dit bort i solen. Liksom. Det känns ju skitjobbigt att göra det. Jag väntar här i min lilla ruta. Så väntar jag på att solen kommer till mig istället. Och så sen kommer lycka till mig. Och att tjofa dritt, va? Det är också väldigt sällan faktiskt. Det vågar jag påstå. Det är det vi helst vill, va? Man väntar ju på det här att det är liksom, någon som träffar på en på gatan liksom, man är ute och går och säger, men tjena, du är med dig då? Bra, är du fortfarande arbetslös? Ja, det är jag. Här har du jobbat, varsågod. Väldigt sällan det sker faktiskt. Utan det är det här att någonting måste du göra själv för att komma framåt. Och det går att börja om. Jag har själv börjat om. Jag började som elektrikerlärling. Jag har jobbat. Sen hamnade jag på. Jag kan ta det bara för att visa hur det här man börjar om. Nu tar jag mig själv som exempel då. Så får ni ju se det här. Om vi tar mig som exempel. Jag började som elektrikerlärling. Elektrikerlärling. Det var under skoltiden och alla lov och sånt. Och sen när skolan var slut, då var jag hemma en stund och sen började jag på att göra kranar på HIAB. Och sen när jag blev av med det och jag fick bara vara där 4 månader. Ja, då blev jag skicka till en arbetsmarknadsutbildning. För egenföretagare eller småföretagsadministratör heter det. Och jag var ung då, jag hade inte en tanke på att läsa småföretagsadministratör, men hon på arbetsförmedlingen tyckte det var bättre. Jag gjorde det när jag gick hem och drog mig. Och mina föräldrar nickade väldigt instämmande. Så det blev så. Och när den var klar, ja, då hade jag en kort praktik. Och jag monterade sådana tele, vad kallar det för, telex? Det var ju först med att tänka sådana stora personsökare som du hade i på ambulans och grejer förr i tiden som skickade textmeddelanden till dem. Jag skriver här också om montage. Och efter den praktiken då, när den tog slut, då hamnade jag på HIAB igen. Och efter jag har varit på HIAB och de såg upp 130 pers, då hamnade jag på någonting som kallade för S6 och som sedan bytte land några gånger och slutade som Sanmina SCA. SCI. Och det höll jag på att jobba på en leveranskontroll faktiskt. Jag kan inte påstå att det var särskilt roligt heller. Så då blev jag också faktiskt förtroendevald. För metall. Och när det där lades ner, ja, då gick utbildningen till i ledarskap.
Yes. Och blev 1,5 år på Östersund. Efter det där ledarskapet där då, så fick jag jobb på en kort jobb på Permobil. De gör de här, ja, eldrivna rullstolarna. Och det var på ett lager där på Permobil. Jag gick ledarskapet och fick vara på ett lager då. Jag jobb. Och sen på det var jag också arbetslös. Då var jag faktiskt på samma som ni. Jag var på en arbetsmarknad, skriver jag. Aktivitet. Eller vill säga att jag var som ni. Jag var hos en aktör och blev coachad. Jag fick jobbcoach då. Och efter det då blev jag medlemsvärvare. Och gick även runt och gjorde det som en uppsökande verksamhet för fackförbundet IF Metall. Ökare för IF Metall. Värvare. Jag lyckas värva ganska många medlemmar. Det kan jag ta med. Jag vet inte om jag kan skriva upp det på CV, men jag vill bara nämna. Ja, och när jag sedan var efter det då, så var jag också hemma en stund. Och sen fick jag jobb på Lernia i något som kallas för TSL, det vill säga omställning för arbetslösa. Och sen hade jag eget firma. Och det var som aktuell mot Arbetsförmedlingen då. Och sedan hamnade jag på Manpower. Och nu är jag på Curanova. Jajamans. Och ska jag då börja på titta här då? Okej, nu ska vi se. Jag var arbetslös där. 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 Här. Där. Yes, då hade vi. Här var jag långtidsarbetslös också, så det här var många ex. Det var typ 2,5 år. Kan inte påstå att det har gått så spikrakt för en annan. Vad de skriver sånt här. Jag gillar Robin, jag gillar rutiner om man faller rätt tillbaka. Ja. Det är en sak, men vem har sagt att du måste ha exakt samma rutin hela tiden? Du kan ju faktiskt skapa egna, nya rutiner. Och istället för att säga att det är negativt måste du själv vara stolt över dig själv. Du gjorde så gott du kunde idag också. Ja, lite grann va? Och det jag vill också komma fram till att om inte jag hade haft den här bakgrunden, om inte jag fått hoppat däremellan och provat allting, då har jag inte kunnat sitta och haft det här idag. Hur många kan säga att jag var arbetslös och har det som är ditt till exempel? Så, alltså, det går ju. Kan man börja om? Ja, visst kan du börja om. 2017 sa jag från mig och våra fotbollsledare, hade varit det 16 år. Startat alla lagarna för barnen. Eller startat lagen för alla barn. Och sen bestämde jag för att nu ska jag bli dansinstruktör i Sverige. Va? Har du tagit det inte? Ja, men nytt. Då går vi och börjar om. Och sen, det är inte länge sedan. Jag började i fjol och tävla i dans. Va? 50 plus. Tävla i dans. Hur tänker du nu? Det går. Vad är det värsta som kan hända? Det blir sist. Oh. Och jag vill bara lägga in det här också att bara som en liten parentes då, att här bytte jag till instruktör. Eller ja, där. Och här tävlade.
Bara för att visa att det blev nytt och det blir annat. Att det går att göra om trots att du blir äldre. Jag skulle gärna vilja påstå det här att det är nästan enklare att göra det när du är äldre. När du har liksom erfarenhet och vet att det inte bara glider på en jäkmack och allting bara tjup tjup. Så här, utan du har lite större insikt. Det är också en del som jag vet säger det här. Att ja, men om jag nu ska börja bransch. Och då kan jag ingenting på den här branschen. Och jag vet ingenting om den. Och det kommer inte gå. Och jag vet inte. Och det kommer inte kunna något eller någonting. Och jag brukar säga det. Ja, men det är väl inga problem. Och jag ska berätta varför. Låt oss säga att ni är här. Här har vi ert gamla yrke då. Jag skriver här. Ert gamla yrke. Ni har haft en viss nivå. På det yrket. Som exempel. Det är, här är det. Här har du ner. Nu ska ni byta. Säger ni. Och ni ska byta bransch. Herregud. Då får jag börja från scratch. Då hamnar jag ju här nere. I den nya branschen. Jag kan inte lika mycket om den. Eller jag vet inte så mycket om den. Nej. Jag är ju så van att sitta och jobba med mitt eller göra mitt. Jag kan sköta jobbet med vänsterhanden och så kan jag hitta på något annat med höger. Jag är för gammal. Det går inte. Men vad som glöms bort är det här att det är så här, om vi tar det som ett exempel. Om du har haft det här gamla yrket nu och du har hållit på att jobba här i 20 år. Och under de 20 åren har du kommit dit upp. Hur fort kommer tröja för dig att ta det dit upp här och sen? Ja, det kanske inte ens tar ett år händer. För att jag menar, du har ju ändå en erfarenhet och kunskap och allt det där. Vet du? Tack. Och sen är man uppe på samma nivå igen. Du ska inte förringa det här. Att även det här med att det är så lätt att tro eller lägga upp den där bilden. Att det kommer inte att gå bra. Så. Oj, ett olika storlekar på texten. Så är det. Ja. Har jag glömt något? Säg. Ska se. Max har skrivit något här. Offervilja kan också vara nödvändigt beroende på situationen. Ekonomisk uppoffring, beredd att flytta, ja, offra bekantskapskrets och så vidare. Lägga ner eller minska omfattningen av hobby, byta till annan hobby och så vidare. Jag sa med tillhörigheter också. Ja, så kan det bli. Att du på något sätt liksom klamrar dig fast vid något annat gammalt så att säga då. Bara för att liksom som sitter liksom fast. Men då är det återigen. Där är någonting som. För mig blir det så också då. Att man liksom byter fokus. Och byter. För mig blir det att jag fick byta. Umgängeskrets. För att de som jag förut surrade med. Som var engagerade i fotbollen. Det var inte alls samma intresse att prata med mig. När jag började med dans. Och det var inte lustigt. Det var ungefär som att man antingen försvann från fotbollen. Liksom. Antingen, liksom, jag kan inte alls prata fotboll längre. Nej, var inte rart. Liksom. Men det är väl också det att jag klev ur den där boxen. Det gjorde annorlunda och nytt. Och det blev fel. Ja, för det har jag. Återigen, de är inte mitt liv. Yes. Så att, ja. Det går att börja om. Men gör er själva då här också att börja på att tänka ett mer positivt. Och jag vet att en del säger det. Nej, jag tar inte ut glädjen i förskott. För då blir jag så besviken om inte det blir som jag tänkt. Och då ställer jag mig två frågor. För det första, vad är det för höga krav du har satt på dig själv då, som du är rädd att inte ska lyckas med? Och det andra är, varför inte ta ut glädjen i förskott? Oavsett hur det går, har du varit glad en liten stund i alla fall. Skriver på Arnet här. Hur jag tar mig fram till målet ser jag som viktigare än målet. All right.
Hur jag bearbetar problem, bekymmer eller svårigheter jag möter på vägen till målet. Tittar jag inåt på mig själv kan se orsaken till problemet jag möter. Tar jag med mig problemet till målet? Eller bearbetar jag det så att det blir av med det? Ja, det är bra. Fokus på målet. Alldeles riktigt. Bearbeta problemen, svårigheter och ta med det vidare. Eller istället för att ta med det vidare. Förlåt. Du bearbetar bort det så du inte har med det. Ja. Och det var där också. Men om ni nu som vi nämnde i förmiddags. Om vi nu är så här att vi helt enkelt ska fokusera på det. Om du får en feedback och du har svårt att ta åt dig feedbacken. Eller du hör en negativ sak och det är det som du bär med dig. Ja, då blir det väldigt svårt att gå vidare. Det blir väldigt svårt att börja om och göra någonting. Så liksom, det gäller att ha det här, men vad gör jag? Jo, för min egen skull. Jag vill gå vidare, jag vill göra någonting annat. Och har lite människor kring som kan ge lite positiv energi, men prata inte med dem. Ja, det är inte rätt för dig att säga man är mitt i bil. Nej, jag vet. Prata mindre med dem då. Eller någonting. Styr samtal på något annat. Någonting. Så. Ja. Känner mig ganska nöjd där faktiskt.